tredje pris i Matverk i riksfinalen. Det är inte illa. Nej, verkligen. Överraskande och trevligt, tycker vi. Ja. Absolut, riktigt roligt. Vad vann ni med för produkt? Ja, det är ju en kycklinglevermosé då. Ja. Som ska kunna ersätta den här importerade, vad heter det, anklevermosé och gås. De är ju regeltvångsmatade, så det är ju det som har gjort att vi har börjat jobba på den här produkten. Och vad heter den? Foie de poulet. Foie de poulet. Och det är inte bara foie de poulet, utan det är Sivs krämiga foie de poulet. Och det är du som är Siv, ja. Naturligtvis då. Precis. Och du kommer från? Ockelbo kyckling. Okej. Okay. Och föder upp kycklingar. Ja, precis. Och levern är ju inte så eftertraktad, så det har ju blivit kastmat oftast. Så nu ska det bli ändring på det. Mm. Och Martin Sonnefors, du kommer ifrån? Jag driver ett företag som heter Ekomito som förädlar produkter, inte bara kyckling utan allt möjligt. Men i det här fallet är det kycklingen som vi har tagit hand om med Sibi. Ett fruktbart samarbete som väl kommer att fortsätta då, förstår jag? Absolut. Ja, ja absolut. Lycka till. Tack för det. Tack.